Kronan. Mm-hmm. Dina Iron Ores. Mm-hmm. Skulle vi behöva lite hjälp med att förlåna en del? Jag tänker jag har några, jag har några stycken också. Spara alla Iron Ore. Vi kommer behöva dem för att få access in till War Golems. Okej. Okay. Men jag märker att våra motståndare tycker om att vara där inne. Det är quest också. Här uppe. Se bang. Ja. Vad är det för level, vad är det för level rec på den? Jag kommer inte ihåg. Kommer inte ihåg, men det är senare. Ah, okay. Ja, okej. Men då säger vi allt då. Jag men, också lite grann. Ja, men det är, vi behöver 20 per person för att komma in där. Och, är det Iron Ore eller är de här de minar? Iron Ore, de minar. Okej, okay, för det finns Iron Ore och så finns det Iron Ore. Ja, det finns Iron Ore. Så det är de man minar eller de man lootar? De minar, de du minar. Ja, okay. Jag trodde de man lootar. Okay. Nej, inte de du lootar. De du minar. Yes, yes. Jag har ett par jag håller på att loota här nu. Eller håller på att mina här nu, bara för dig. Bara för dig, brorsan. Tack. Ja. Har vi någon 50 knight här som vill följa med på Hero Task, eller? Du som bara, vad var du, 45? Ja, eller? Jag är 41. Jag är 41. Vad är det, Melvin? Alltså, vi behöver egentligen inte männa så han kan hänga på om han hade velat för att göra task. Hello guys. Men vad sa du? Vilken level var du då? 45. Men frågan är om du får task eftersom att du inte får han det, grabbar. Vadå? Han inte... Nej, han måste vara extra kärd. Han måste vara extra kärd för att task. Ja. Galaxies pengar till goats. Jag är 61. Brysch, är du klar eller? Vad gör ni, boys? Vadå, kan vi köra eller? Ja, det är 67% av toppleven. Ja, men då så. Perfekt, ja, men då häng på. Det tar bara köra. Vi ska gå bara nu. Vi något varv kvar här på DLs bara. Så ska vi refill och gå till Heroes. Lind, har du bra med GFPS eller vad känner du? Arne, jag kommer skriva till dig i Discord, men okay. Vi pratar inte högt om det, okej? Okay? Absolut. Lillen? Ja, eller ja. Grattis, jag såg att den tillhörde Lillen. Ja, mig kan ni kalla för Deadshot, jag kan byta namn. Nej, det är lugnt. Deadshot. Ja. Se till när jag kan... Trada med dig då. Jag ska bara gå de här varven så ska jag... Ja, du är... Ja, du är knight eller? Till, men vad heter du då i en game? Jag vet... Ah, du är knight! Tapalish. Yes, man. Då hänger jag med. Jag tänkte så här, vad fan håller du... Varför springer du bara runt och inte gör någonting, tänkte jag. Jag måste ha på musik också. Har du UH och sånt då, så att du ska kunna heala dig? Du kan inte sitta med health potions. Hubbe. Ja. Vi har en knight här sen. Lilla Lind. Jag kan hjälpa dig. Lillen. Lillen Lind, förlåt. Lillen Lind. Men i det här laget spelar jag inte på någon heroes eller alla sådana. Nej, nej, jag tänkte att vi kan köra typ DLs. Var det där som du med eller? Jag vet inte, ja exakt. Hubbe är ju, vad heter det? Ja, men jag har inga UHCD alltså. Hubbe är druid. Har du shield och så, eller så att de inte slår sönder? Det är lite tufft där, så att du inte dör. Kommer jag få shieldens eller? Men jag vet faktiskt inte, du sa det eller? Nej, jag sa det. Vad är du? 41. Tapalish. Ja, men. Kommer du då på shield? Fan, är det? Vadå? Dra lite Alexis för Lillen, han gillar det. Vad snackar du om? Vadå som att jag gillar det? Varför säger du så där, man, Alexis? Jag drar igång Vailen nu också. Lyssna här, Shadi. Min trumma till Glocken med 50 i klicken blir fotad. Jag pratar inte selfie-sting. Jag har norskt. Jag ser på din krig på din mammas adress. Vi gärt din badlid. Två man på skoter, en driver, en shot. Det får du ha med dig här. Vi skiter totalt om din barn finns i bilen. Nej, älskling. Jag menar inte vårt barn. Vad sa du, Macken? Ingen som känner sig manad att göra dwarven idag? Sen har vi ju också den här låten. Jag sa att vi kunde göra... Han ska gå ner med.
Jag, jag fick tillbaka min dwarven arm. Jag sa att du kunde göra det. Har du fick tillbaka den? Nej, inte den, men den. Nej, vem har lagt upp skivret med? Vi kan ju, så vi kunde köra, vad heter det? Vi kunde köra den på fredag, så när alla kommer till kapp och skit. Du vet, morsan brukar säga när man säger vad heter det då, man Patricist is Swedish. Welcome to the stream. Vart streamo? Streamiando. Lol, crackhead. Yeah, that's Tapanish. He's a real crackhead, actually. Don't say cracking head, man. What? Cracking head? That's what you do. You're taking your Warhammer and the action. See you on Dolphin. Dolphin? See you on Dolphin. What does do you have more kaffe? Birbe. Ja, kolla dibla. I spend every hour of every day. Delvine, ja. Swim every ocean. Ja, oh, snyggt, Tibbe. Någon som har varit rolig och skickat ett Hunter-skivare till mig. Jag måste sänka folk, alltså det är så in i helvete högt på folk. Ah, ja, jag har ändå inte Punish 30%. Ta Punish ner på 30% alltså. Det lärde man sig snabbt alltså. Det här långt över muren. Men ni alla låter ju lika högt, men det måste man sänka. Ta Punish är på 65 för mig. Jag hade Punish på 30%, han låter lika mycket som Hubbe, jag lovar dig. Du är jättehög. Så det är därför man drar ner dig. Jag är så inte hög. Är så hög. Det här är toppiskt. Nej, okej. Det var Lillan som var hög. Här uppe någon som är här. Det är någon där uppe. Oj. Fan vad stelt det blev. Herre, varför sjunger du på bussen för? Det är jävligt oprofessionellt. Herre. Du är den enda som tycker. Nej, jag tycker att det var svinnice. Men det är jävligt oprofessionellt. Jag drog ihop lite grupp här nere. Alltså jag laggar så att jag fattar inte. Albino. Har du uppgraderat din klient? Jag kanske ska göra det igen. Yeah. Jag har gjort det. Men jag gjorde det i morse. Alltså, jag har ju spelat hela dagen. Jag har inte laggat så här på hela dagen. Aha, det kommer ut. Jag är precis vid det. Härligt. Men vad fan sa han om det laggade? Kunde man göra någonting? Ja, man kan skriva ett mejl till supporten och klaga. Nej. Nej. Men kör du GL eller DX? GL, ja. Ja, gick du upp eller? Ja. Han bara, jag kör XD. Vi går upp över våningen. Jag tror jag ska, måste restarta eller göra någonting. Okej. Okay. Men switcha klienta till den andra. Se om den funkar bättre. Det är ingen som sitter på ett quiver, eller? Nej, du Robin. Nej, de fick en quiver då, men det är bara en. So far. Det är inte det lättaste att få. Nej, jag fattar det. Ja, vi märks. Ja, oh, nice. Jag kommer. Gold coin serum. Nine. Bitte. Deadshot, min fucking broder alltså. Tack, man. Broder. Ja, det är ingen fara. Hallå? Vilken buss är det då, MK? Ähla, MK. Är ni där, eller? Vilken broder och alla. Värsta alla. Nej, vi sprang ju till andra spanen alltså, men... Vilken annan av dem? Jag pratar skit om det hela. Tyvärr, men... Vill ni ha stryk, eller? Ja. Vi går del igen bara. Jag tror det skulle ta längre tid bara. Ah, vad kör ni nu? Ja, de kör utan mig. De hatar mig. Såg ni vad Frag skrev? Ja, det gör vi. Va? Vad kör ni för någonting? Vi skulle testa Vile Duo, men... Ja. Nu är det inte göra nu, tyvärr. Nej. Och vad tänkte ni göra då? Kommer till igen. Vi ska gå skjuta annat. Har du extra dress på den där, eller? Vanliga. Det var sist. Är det någon som har... Han försvann, han som hade innan. Är det någon som har Icicle Runes? Såna... Jag tror det är runor. Jag köper dem. Jag gjorde precis... Gå upp och ställ det här uppe då. 11 BPS. Men jag skulle kunna ställa mig och köra mer.
Mm, MS på 500. If you need them. Aha, jag ska vänta på att killen kommer. Han ska bara sälja min loot. Ska vi sätta oss här i det här rummet? Discord, tycker jag. Eller upp dig, lillen. Ja. Ah, ska vi byta plats, eller? Nej, nej, inte du. Den andra. Du, ditt jävla. There we go. Snyggt. Too many people in one room. Too much raids. Fy fan alltså. Jag vet inte vad, jag måste starta om datorn eller något. Kan du testa? Alltså jag har MS, samma MS nu. Testa starta om, men byter du klient eller? Ja. Mm, testa starta om datorn då. Jag kan chilla. Nej, jag kan starta om honom. Gör det, gör det. Bam, bam, bam. Oh. Mm-hmm. I'm only one call away. I'll be there to save that day. Superman's got my anime. Nej. Hallå, welcome back. Du kan snacka svenska med mig, okej, men snacka engelska tillbaka, eller? Ja. Since I usually stream in English, but I haven't... Ja, samma MS nu igen. Det var bra när jag loggade in. Helt jävla galet. Det måste vara att de hade... They're getting DDoS on the server. Are you twitching? Yes, I'm twitching. You can speak Swedish. Okay. I'm just gonna answer in English. Because I know that everyone is not... doesn't feel like it's good enough to talk with Doit, you know? Har du lagat mindre då? Svit. Har du någon favoritrunda du vill köra eller? Ja, vi kan göra skuddan igen. Ja. Vill du fika? Får du vänta lite ett tag? Love it. Ungar. Ah. Two kids. Nice. There's a lot of dads in this Discord. I think it's awesome. Yeah. No. But everyone is like everyone is just sticking to what they know and everything. Yeah. Don't forget the heal, brother, but you're at night, so you... Yeah. Oi. So. Kongra. Starta det då, Ludde. Vart är du från? I'm from Stockholm. A little bit outside of it. Talked about meeting together later, like later this month, and going for a ramen round with everyone from Discord that wants to come. Cool. Because Hubbit said told me he doesn't like ramen. And I was like, what the fuck, you haven't tried the right one. And du menas med ramen?
You don't know what ramen means? No. Ramen, you know snabbnudlar? Ja. But like if you want to have real ramen, you go to a food place. Yeah, food place. And then you eat ramen there. They have like eggs that are boiled, but the yolk is still runny. The egggulan är fortfarande rinnig. And then they have like pork belly and stuff in it. Okay. Super tasty. My ticks, so my OCD tells me to take this. I'm sorry. Oh. Are you kidding me? No. Mm-hmm. Bland 500 lag. Jag fixade precis yxan i morse, eller picken. Ja, om du vill ta dem så bara ta. Om du kan ta dem. Ja, jag har mining 15 bara en. Okej. Okay. Jag har bara spelat 30. I en grabb så kör du upp. Vi drar ner i morgonen då. Ja. Nej, jag var ju 35 i morse så jag bara levlar på idag. Ja, ah, nice. Gick du minus igen eller? Nej, gick ni, man kan gå ner. Ja, där kan man gå ner. Aha. Jag gick till fel ställe. In i rummen så kan vi, jag pulla, dra med mig allihop och sen GFPM. Mm, vi kan hänga på. Kom här, my little... Oh, we can do it now. A lot of them already. Ja. I want dwarven armor. Yeah, we did the quest already like 2 times. So I told everyone we should do it on Friday together. So everyone just does it, do it at the same time instead of everyone doing it over and over and over again. Because there's always someone taking 40 every night, it feels like. Yeah, yeah. Oh, exactly. And then they come, hey, can we do dwarven armor quest? Oops. What for this? 69. It's first time yesterday I started training. Mm-hmm. I thought the Vile was gonna proc more often. Oh. Vad säger du? Jag hör inte vad du säger. Mm. Aha. Oh, nice. To be fair, we could have done Merklin as well. There's a lot of them here. Oh, it took double so long time. I've done it many times. Ah, okay. A little more. Platinum Amulet. 7.5k. Oh. Will you bear up all... Batman, yeah. Will you carry up all loot, eller? Ja, det spelar ingen. Eller har du... Det är väl bara 2K? Nej, 7.5. 7.4 client, broder. Aha, oj. Oh, nice, där fick jag första. 9 charges. Ja, det jag tyckte, vad fan har du ens fått någon? Men vill du sälja, eller har du... Jag har bara... Jag har Rashid, jag har ingenting. Ah, okej. Okay. Nu kan jag sälja till sen då. Ja. Så delar jag upp looten. Alla... Är det dåligt här inte höger eller? Nej, det är bra alla de här rummen. Ja, vet inte fan om det här var bra eller dåligt alltså.
Massa Merklins här. Jag brukade bara köra de två nedersta rummen och sen går jag upp igen en snabbis. Ja, men alltså vi kan springa rum till rum också om vi vill. Alltså det är respawnar skitsnabbt alltså. Ja. På den här servern är fan någon crack alltså. Ja, verkligen. Men Ludvig, du får inte drulla den. Ja, det vänstra rummet verkar crack. Det verkar skitmycket här ju. Ja, båda i de här. Höger och vänster är bra. Ja, ah, okej. De vägrar ju komma i en grupp alltså. Ja, jag pushar in nu med allihopa. Gör det. Jag tar hand om två stragglers nu. Vad fan är du för märklig att kasta GFPS? Eller vilken GFP? Vilken level är det? Jag har EQ-grejer 26 nu. Ah, nice. Eller amulett och ring. Ah. Måste jag ha 5 för att... Kastar jag har precis fått 4. Jag måste ha 5 för XOR. Ja. Yeah. Måste ju köra med XOR om man ska hanta, annars blir man ju knäpp. Oh. Är mitt rummet sämst eller? Nej, det här tycker jag också. Nej, nice, sen till. Det hjälper Ludvig. Jo, jag tycker inte du ska leka med det där. Då. Så. Upgrade cast to go, nice. Kan vi gå upp? Nej, vi kan gå höger. Alltså det är ju spannat på en gång alltså. Ja, men det är ju nära upp till trappen. Jag tänkte, där är ju några, ett gäng. Ja, vi kan gå upp till också. Jag brukar bara ta ett svar här. Aha. Och så var det spånas det bor liksom. Ja, det är inte med vargen heller. Det tycker jag är intressant. Mm. Men det är ingen låt. Det kan det vara. Mm. Vad är det för ålder på dig nu? 32. Själva. Fyller 30. September. Ja, oh, nice. Välkommen till Dirty 30. Ja, vadå? Fan, det är 100 kvar alltså. Jag går ner och samlar upp dem här nere. Ja. Demonic Merkley, inte jag varför det. A Platinum Coin. Jag tror vi ska ta ett tredje rummet också. De är inte respawna fullt.
Jag springer förra som jag är snabbare, så tänker jag att det kan lika gärna göra. Droppa något kul. Nej, ingen har fått droppa någonting. Hur är det inte? Ja, riktigt. Riktigt konstigt. Mm-hmm. Spiller du? Sätt upp då. Mm. Det kan vara någon nord här. Ja, det kommer. Se till om de kommer. Alex, how you doing? Are you good? Are you good, BB Grill? Ingen där heller. Nej. I'm good, I'm good, I'm good. Playing some tibia, chilling, loving life. Nothing to complain about. Just game on and live life, you know? Everyone is friends in tibia, right? Another one. Då tar de mer svängar. Kan vi. Han har ju sitt i chat as well, Lind. Nice. Thank you for the follow, by the way, brother. Yeah, yeah, yeah. Ja, vi går för snabbt alltså. Nu är det här tomt. Hur kan ni inte respawna här, tänker jag? Up to the right then. Another fancy bang. Nu, yeah, bra låt. Ja, nu kommer det. Bam! What? Small stones. Alex, what are you doing? Nu kommer det till. Ah, nice. Oh, heal is a good thing to do. Åh, snyggt. Tog du upp den, eller? Ja, ta den. Ja, det är den bästa.
Going to play some Valorant and CSGO. I didn't say it. Oh, I recommend doing some nice Valorant plays and then sharing them with me. Vad är det? Vad är det? Går du som inte sover? Jag bara går du som inte sover? Mm. Where do you come from then? You sound from the north. Sundsvall. Oh, never mind. You're not north. You're fucking middle. You're Sweden. Yeah. Yeah, exactly. Five BPs left with the GFPS. Sluta Ludde, aldrig varit som torka på loot alltså, jag lovar det. Om du inte har ändrat sen förra servern. Ja det är det, ändrat. På den här servern är det ju näst, mindre än 1x. Jaha, okej. Okay. Det är actually Epic Valorant Quad Killistry, ooh! Ska jag kolla om de är uppe? Nej, det är inte. Vi kan gå på klär det också om vi vill. Lura med dem här. Ja, en demonic. Där är också en demonic. Det är diabolik för det. Mm. I miss playing Valorant as well on stream, but I mean tibia right now, I mean like I'm literally stuck, which I love. The best feeling in the world is when you get hooked on a game and you just want to play it and play it. Literally the best feeling in the world. Let's go up in morning. Demonic. No. I was like, I have a feeling that this is gonna be a demonic. Nope. Oh, 7 charges left, nice. Merklin, right, I think. Yeah. He dodged Eric, sorry. Skull stuff for focus, keep nice. Oh. The only thing about tibia that is bad is that you can never like relax, basically. That's true. If you wanna take level or... You looked really determined on that Sebank to kill him.
just kept running. Going north? Oh, nice. Demonic again. Har du en BPG för att köpa av mig? Ligger marken där, precis. Går vi inte början ändå? Vem känner du i Discorden då? Who do you know in the Discord? No one. No one? Det är stakaren som... Ah, you watch the stream? Och spammar på mig. Då. No. Ah. Han säger, levla så du kan blocka. We're gonna have so many knights in our team. We are telling everyone to come and make a character to block for us. Jag körde MS och Paladin på förra, så jag är inte så sugen på att köra den. Nah. Kul att testa något nytt. I've been scaling a knight. I'm thinking about playing knight as well. Okay. But I'm gonna have this one. I'm gonna make, every day I'm gonna make arrows on it, or like bolts. And after a while you can make so many drill bolts, you don't know what to do with them. Then you can hunt with drill bolts and just keep on going. Hunting porn. Ja, Melvin, Ludde. Var det paddan och så spelar vi där. Ja, det är Monica, nice. Kan man sälja den? Nej, oj, ups. Sälja bra? Jag tror man kan sälja den för typ 2k någonstans. Ska du sova då, eller det? Sluta bråka. Murbe is having his child. He's sitting in the room with his girlfriend. Literally, she's about to go into labor and he's literally sitting there playing tibia and chilling while, like, when waiting for the time. Fucking love it. Fucking dedication. If that child doesn't become a tibia player, I don't know what.
Getting bored while your dad is playing tibia, I love it. Ja, om de ligger och spelar bredvid här på paddorna, men det är bara tjafs. Spelar de också tibia? Ja. Nice, another one. Roll. Don't forget the heal. Ja, 500 hoppen nu ändå. Ja, okej, det är min. It's a perfect stack almost. Do they mana drain, by the way? Well, I don't know. Go up, I guess. Yeah, it's spawn. All of me. $120k stream. Oh yeah, they do mana, but I should let you go first, because holy shit, I've been using mana for nothing. I was wondering why my mana was going down so much all the time. No. It's level 13 with 43 disc. Yeah, I started leveling this one straight away.
Like, I have not even trained on this that much. I only have 69 this, soon 70. Låt bli in där, hörde. Let's go, time to slaughter mobs. Yeah, do it. You're gonna hit a lot of them and kill them fast. But the first day was insane. You couldn't miss everything hit. It was like 99% chance of hitting stuff with spears. What is it now? It's 90. Okay. Papa. Hello. Men Ludvig, snälla någon. Jag sitter och drar sig lille snarare om inte. say it like I say to my... Oj, jag kom in där, ja. Det var inget bra. Jag tänkte, fan för dum du tänkte jag. Åh, då måste jag springa runt allting. Så jag kom in också, eller? Ja. Kommer. Det var lika bra, då. Men jag trodde inte man kunde komma in, gå in där ens. Jag har inte alls bedöd en demonic congress på nu. Men det skulle vara en TP tillbaka. Eller? No clue, let's go. Det ska vara en TP här. Tillbaka. Okej. Ja, då kör vi. Ja. Helt andra mobs här inne. Bonebeast grejer, nu kör vi. Ska testa och kolla nästa ställe då. Green jeans och grejer, nu jävlar. Det är bara sånt här. Skimma på fyllan. Jag glömmer inte healer nu. Det här var ju retard och gå in hit. Jag trodde verkligen inte att jag trodde inte att jag kunde göra det. Jag tror man måste göra questen först ju. Men då behöver man inte göra questen för att komma in. Vi går in och kollar här då. Vi går in och kollar alla ställen om det är vad planen är. Disturbing. Ja, jag går på planen sen. Jag tror inte det är några grejer heller. Ja. Ja, måste vi ta sönder allihopa? Lappan. Då är vi sönder den första då. Ja, det, jag såg ingen på första. Det var en första. Let's go time to explain what the... Hello, Fumlaren. How are you, brother? Du var hög. Okej. Vi må
så går det runt allting. Det är det som är så dråkigt. Jag får 27 månadskap bara. Fan vad bone beat. Och fylla, vet du. Vad är det? Ja, oh, det är kommer till. Hata karnefilas alltså. Ja, men säkert. Säkert. Ja, eller det. Jag tror det är en till där uppe. Distance ring. Fan vad är det att ta på sig alltså? Kanske där en till. Det borde inte vara en. Sista rummet är ju. Det borde inte vara en till. Borde inte? Här inne. Nej. Det kommer jag bli fel. Åh, där är den här. Oj. Hilar. Slå hårt den här ginen. Det är en F1, what the fuck? Varför sa du? Ja. Jag sprang ju neråt. Ja. Ja, men... jag kommer ju inte kappa han, om jag säger så. Ja, oh, fan vad full jag blev plötsligt. Här är en TP. Lite TP. Tänk om vi kunde ha gått rätt varmt en gång då. Ja. Oh. Gick åt andra hållet som ett mongo. Det var ju... Har de redan cleanat? Har de redan cleanat? Nej, jag var där på den. Jag vill ha distance ringen som här uppe också. Jag behöver gå och fylla på manus alltså. Konstigt. Har du gjort om det där? Det är någon som hämtar dig. Det där är en bot. Copy name. Ja, oh, nice. Det var sten där uppe. Mm. Melodik, snälla.
It's literally botting. Alltså jag måste gå och fylla så jag bara tar manus. Ja men ta några av mig då. Ja ah, okej. Okay. Hur mycket, mycket GFP är kvar? Jag har bara en BP kvar nu. Ja alltså jag har en BP sen eller. Ja jag har BP. Men vet du det? Hade du manus eller? Ja nice. Just in case something happens, you know. Ja. Men... Nice. Let's go. Kom igen nu. Spikesford. Har ni kappa eller? Jag tog den. Ja. Ah. Jag borde ju bara göra klart den här skit-GP som du tar slut på slutet då. Det är inte så många kvar. True. Lägg ner. Vad såg du? Med GP först och sen tar man mitten sen. Hur länge har du streamat då? 10 years. Oj. Hur fan? Been in the game for a long time. Jerry håller på att köra sen med. Mm. Han har börjat spela med. Vad sa du? Jag håller på att tjafsa på Twitch. With who? Va? With? Enyaq. Who's Enyaq? Streamer Enyaq. Ja. Ah. He's playing, have played much Dura. Don't take my mana, you bitch. Oh, timing, nice. Thank you. How did you for? De kan väl sälja va? Bält. No, no clue. Gunna snis. Don't go in the teleport now. Beware of the blue teleport in the middle. Aha, I'm muted. Yes.
Tvättar du händerna då? Now I understand why you're a knight. You can AFK with the kids next to you somewhere in there. Lillan har ju varit dålig. Han spydde i morse när jag spelade och dog. Ja. Spydde överallt här bredvid datorn och knä och hela skiten. Ja. Mhm. Är det den där ljudet, eller? Alltså varför går de på dig för när jag typ gick in först? Jag fann ingen med GPS igen. Men nu är det så lite kvar. Fast ändå många. Ja, men det är nu också. Varför kongras på mig? Kan jag stå exora då? Vad är det, Melle? That was the last of them. Riktigt pisselod alltså. Jag har ingen mana, alltså jag har ingen utredning GFPS kvar nu. Inte heller. Det är bara 40 kvar. Kan gå på main floor om du vill det. Är det mer? Ja, jag vet fan. Där är mest. Jag vet inte. Hello mate, you got a crew there. Jag started as a paladin. Look like not... I have people friends playing and stuff. I thought we were a team, but then I think we're just friends that are playing the game. Basically, we're not like a PvP team. I think people will mind their own business, and if people come and like start making fights and stuff, we will like defend ourselves. And people like are treating us in the wrong way. There's so many people that they just like run into spawns, taking stuff, and done a lot of shit. Double of them. Noll låt. Många skallkongs har fått? 12. And you? Nå 10.
It's gonna be the hardest 25 Congress left remaining. It's gonna be annoying. At least I have ton of fucking UHs, but it's never good to go low on too much supplies when people want, no. Like there's some people who want to kill you on the server. Twenty more Congress. We can go up istället. Kill Merklins first, so they don't steal all the mana. Det verkar vara många på tornet. Why do I told you not to leave me with Merklings? They're taking all my mana and then you go just go away every time. Fan, jag skit i dem där. Nu vill vi bara ha Kongress, tänkte jag. Ja, jag kommer inte kunna döda dem snabbare om de tar all min mana, vet du. Ja, men det var ju ingen Kongress där nere. Nej, men det finns Merklings. This was a good tower. No, it's up. Done. Let's get out of here. Yeah. Stealth ringer du. No, yeah. Och det ser stealth. Well. Ja, det är väl Black Knight tasken man måste göra. Har du gjort den eller? Ja. Klart karna för att se den kukar alltså. Det går. Ja, det vi fick var väl en kallstaff och en focus camp. Vi går någonting i början också, va? Ja, platinumet. Platinumet, precis, ja. Vad, hur mycket pengar är det? Totalt. Typ 20k. Sen fick vi luta en massa cash också. Jag fick 8. Ja, jag har ingen aning hur mycket jag fick. Har du inte autolut på? Jo, det har jag. Men jag minns inte hur mycket plats jag har. Jag har typ inte tryckt på någon, tror jag. Tycker jag. Du har inte tryckt på någon. Alltså, 100 stack. Ja, men så. Är de då på djupplaten kommer det också grej. Ja. Jag tror jag gjorde mest damage. Jag tror båda två döda. Garanterat.
Ja, jag minns inte hur mycket jag hade där uppe. 3-4K kanske. Mm. I focus capen, är det 5-7K eller? Minns fan inte. Jag kan kolla upp det. Tänkte man bara ska köra på. Loten om du inte orkar skicka sälja. Focus cape. Focus cape är 6K. Ja just det, vi lotade Haunted Blade där då. Haunted Blade? Oh. Haunted Blade är ju också 8K. Så det är 8 plus 6, det är 14 plus Skullstaff, det är väl 20, är det 7? 6 är det. 6. 20 plus, vi har en 1K för Dragonhammer plus cash. Inte dem. Vänta ett sekund. Åh, casting spells reset anti-idle. Hur mycket waste hade du från häntan? Hur mycket hade du med dig? Ja, alltså, det skiter jag i. Det gäller väl bara. Ja, men därför för att jag tror att jag använder garanterat mer. Därför frågar jag. Ja, inte vet jag. Ja, då. Det är därför jag frågar eftersom man delar upp det ungefär. Jag skyller dig. Då tar du för. Eller vad betalar du för GFPSen? 2K bara. Eller de där kraftiga med manas. Men det räcker med att räkna GFPS 2K. Det är det vi räcker. Det är 2 BPUH. BPUH. Var är det du använde? Ja, sen 3-4 BPGFB. Och sen gjorde jag med, gav dig 25 manas. Jag gjorde jag med 70 manas. Jag använde 180 strong manas. Jag använde typ, jag tror det var 9 eller 10 BPGFBs. Vad mesta loten du då? Ja. Jag tänkte säga, bara vänta nu här. Hur mycket jag använder med sådana EK? Jag har i alla fall inte koll på det. Ja, alltså på sånt här, då går det väl ingenting egentligen. Nej. Du behöver kanske ta den där, för den kanske du behöver. Eller har du någon necklace eller? Ja, men jag vill ha en med M-level. Ja, ah, okej. Okay. Jag måste ha någon annan, tänkte jag. Taget. Ta den där ändå. Ja. Där kan du få om du vill ha den. Yes, nice, den där fick jag. Ja, de där spjuten är inte värd någonting. Ja, jag tänkte om du vill ha dem. Ja, de kan jag ta dem. Det känns som att fortfarande kastar de enchantespels överallt som inget papper. Alltså, det är rätt sjukt. När man går in i span så ser man om en bottar där så ligger det typ enchantespels överallt i hela caven. Man bara, ah, ja. Försöker inte ens, vad heter det? Försöker inte ens dölja det. Men vad tog du nu? Tog du ingenting nu? Du måste ju få någonting i alla fall. Jag tog Haunted Blade bara. Ja. Ah. Dunder. Det duger för mig. Ja. Party, party. Annars hade det tagit 500 år bara gjort den där tasken själv. Ja, det förstår jag. Så nej, det är inte det roligaste alltså. Jag undrar vart Chris Adams är här i här. Skiten. Jag tror inte det finns någon här. Jag fattar inte, den enda staden där han brukar finnas, där finns han inte. Nej. Eller så, jag tror inte han är där nere heller. Nej, jag tror faktiskt att han inte finns någonstans. Nej, fan hit alltså. Eller så är han längst bort till vänster, ett hus som går ner. Det största huset längst bort till vänster, under våningen. Ah, det kan det vara. Det är sant. Du.
Ja, vad kul att få göra det. Jag funderar på att man ska levela Knight själv nu. Ja. Eller vad jag ska hitta på för någonting. Ja, så spelar inte RL Tibia boysen. Spelar på dig eller? Nej, jag vill börja det där, men sen vart vi lite trött. Det är ju för fan väntingtid varje gång man ska logga in. Är det fortfarande? Ja, jag tror det. Ja. Det var det bara för några två veckor sedan. Ja, det är fan sjukt det. Och typ 2 timmar när det var dubbla exp. Ja, det kan jag fan förstå alltså. Det är inget roligt. Nej, alltså jag gillar inte någon PvP, så det är alla bara springer bara in och ingen så här bryr sig. Här är Dunder, förlåt jag läste det. Bra spot, du har 37 EK. Har du gjort Wild Warrior och alla de där? De är trevliga att göra. Ja, de har jag gjort. Ja, men är det du som Dunder då? Nej. Vad sa du? Du är inte Dunder, nej. Du är ju fan 50. Ja, jag är 53. Ja. Gjorde du glädje utav darra? Ja, nej, jag vet inte vad jag ska göra. Jag har ju hållit på i OF. Det var ganska skaplig loot. Och exp där, så jag vet inte om jag ska göra klart. Och leaders. Ja, det rekommenderar jag. Om du har ett ställe som funkar. Ja, kör på Ork Fortress. Yeah. Tyvärr visar det till Wild Warriors. Du kan ju köra Bandits, Wild Warriors. Vad är det med? Bandits, Wild Warriors, Assassins och skit nere i... Jag har kört alltid. Du har kört alltid, okay. Ja, men jag menar jag på Dunder Arrow här i chatten. Han frågar om tips. Dunder Arrow här frågar om tips. Du har gjort allting. Ja. Igen. Ja. Han är level 37 ek. Aha. Ja, ja. Vad jag gjorde då, det var 37 gick Cyclops. Körde där till 43 tror jag. Epo. Ja, det är 250 kvar i timmen. Och då måste du köra Exori. Mm. Jag springer på toa, BRB. Ja. BRB. Kuligt. Ja, men tack för att ha inte så här ska på.
Baran, thank you for the follow. I'm back. Bum, bum, bum. Sorry, my friends. I'm back. Yo. How is it going? How is it going? Lämnade precis in två riktiga sådana cancer-tasks. Alltså. Nice. Ja, det var skönt. Hybre. What's up, my dudes? My dudes, you want to do something, yes? Yes. Nej, du är på Heroes. Ja, men skämtar du, eller? Ja, men vad fan? Men det är lugnt, jag har tagit kappat. Ja, men det förvånar mig inte. Heroes är så jävla bra XP. Vänta, var ju, jag vet inte om det var en diabolic eller... Åker, har du tid en sekund och bara... Någonting tryckte dig i arslet i alla fall. Ja, two-handed sög ju balle på teamhunt i alla fall.
Nej. Okay. Alltså, two-handed så ballar i teamhands. Vad säger du, Tapanish? Har du en sekund bara surra? Mitt HP gick som en jordkörelse. Nej, vad sjukt. Jag vet alltså. Jag har bytt till one-handed nu. Jag går upp i ettan. Mycket mindre supplies. Vilken level är det nu? 45,5. Kan inte han dela med oss då? Ube. Vad sa du? Kan inte han dela med oss då? Ja, men vi skulle köra lite mer. Ja, men köta på lite heroes. Heroes är bra. Ja. Och sen kommer jag kunna dela ändå. Men vad tänkte du? Ja, någonting vill jag köra. Annars vill jag på att köra på nighten. Vilken level är nighten då? Är 20 bara. Ja. Men det är one shot i allting. Helt sjukt vad de slår. Ja, det gör de faktiskt. Hittade du honom till slut, eller? Ja. Anonymous står här med White Skull 63 Elite Knight. What the fuck? Skulle du ha 3 BPUs eller? Nej, de är inte dig. Det är bara så. Okej. Okej då, vi kan börja röra oss dit. Let's go there. Let's go there. Vad sa du? 20 BPS? Neymar är här. What the fuck? Kommer du ihåg Neymar, Hybe? Ah, jag sitter mute. Jag sitter och pratar som fan. Ja, är han live igen? Ja, verkligen så. Sjuk alltså. Det var Brasil. Fotbollsspelare? Brasil. Nej, men han var typ han var överst på förra servern ett bra tag. Ja. Levlade som en jävla galning. Är det inte han som spelar i Brommapojkarna? Jo, men det kan vara han. Jag fyller år om några timmar, grabbar. Jag förväntar mig i alla fall 5k av alla i min bank. Gammal för du? 26, ja. Fan, big boy alltså. Eller hur? Jävlar, du har hela livet framför dig. Kaxigt och, ja, kaxigt och liksom förutse att man ska få grejer. Vänta bara tills han ska få höra på ett och annat Bobba när han kommer hit. Lillan, jag fyllde ju för fan, jag fyllde fan 32 i förra tisdagen, vet du? Förra tisdagen? Jag kommer 6. Annars hade jag 1-5k. Nej, jag skojar med dig. Men, något team rör vi oss dit, eller? Ja, är de där, eller? Jag vet faktiskt inte, men jag tänkte gå dit nu i alla fall. Jag har skrivit till dem att gå dit. Jag ska bara ta med lite life rings, har jag det? Kanske, nej. Måste köpa. Den där ska jag ha med mig hela tiden. Let's go! Let's go! 50k för tasken är fina. Åh fan, jag vet inte vad jag ska göra alltså. Alltså jag har seriöst sprungit runt typ i 3 timmar. Vilken level är du? Och minat. Vilken level är du? 65. Har du gjort hero task? Jag har ju inte gjort det. Nej, vi har inte gjort det. Du hade ju kunnat hänga på oss. Nu är jag nästan klar, men jag är vissa har ju precis börjat med den. Du kan ju komma och köra om det. Behöver inte ens det skulle vi kunna göra. Lilla, vilken, vad är du för gubbe? Bok. Jag har en 62 MS. MS? Ja, men då så. Vi är redan 4 stycken, men det blir 5. Alltså, det är bara mer för att göra det. Jaha. Liksom. Men ja, nej. Men det funkar inte. Nej. Alla får inte taskarna. Aha, är det så? Eller jag får inte tasken som kommer in som 5:e. Okej. Okay. Jag och Kibbe som kommer in som 5:e och 6:e får inte tasken. Precis. Exakt, jag menar. Här är Anonymous. Han har min gamla mount. Hårungen. Min gamla mount. Haha. Ugglan. Hur kan han ha tagit den? Nej. Vad störande. Fan, man måste ställa sig så man ser squaresen. Okej, där. Så. En gladiators var inte svårt alltså, men det gillar ju ta en stund. Snart kommer stackan in. Det är ändå bra. Physical protection och holy protection. It's called stop it with I can link the song link.
Kör koppesånglink. Med oss, men tydligen inte. Hoppas han kommer. Det går gitpush. Han loggade precis. Då har vi en spot, ja. Han sa till mig att han kommer om 5 minuter. Han brukar vara snabb. Mm. Han brukar komma. Jag har kört med han alltså, sen level 40 typ. Alltså. Mm. Sjukt, vi har varit i samma level. Alltså, vi har gjort allting tillsammans. Det är lätt. Faktiskt, jag tänkte ge han Discord. Hoppas det är okej för er. Han är bra, alltså. Han kommer spela med oss. Men han är inte svensk. Ja, that's supposed to be. Supposed to be chill. Ja, vi kan ta det sen, men han är bra. Han kommer spela med oss, eller med mig, och då kommer han... pratar Rinkeby svenska, om man säger så, va? Nej, han är polsk, men... Han är från Falun! Falun? Nej, Dalmås! Men han var redo att komma, han var ju på väg också nu när vi dödade Paralyze och dem. Han hann ju bara inte komma innan vi hade dödat dem. Men han tänkte komma och döda dem också, alltså. Visst gör inte mount någon movement speed? Nej. Ja, den gör inte det alltså. Det är bara för showen. Okej. Okay. Yeah. Only for show. Jag kommer aldrig mounta igen. Hybe! Lag. Man kan ju PK med de här runorna. Ser du hårt vad slår? Ja. Dante, spring! Vilken då? 1,5 shielding sist. Ebbe, vi får komma fram till någonting här nu. Vad ska vi hitta på? Eller så kommer jag gå och springa typ och köra med tidigt human så någon riktigt AIDS. Ebbe, du mutade igen. Vad gör Dante nu då? Vad har han nu gjort? Nice, 25% bonus experience. För 5 minuter. Nu är det bara lag. Run invite. Saknar vi någon då eller? Ja, vi saknar paladinen. Alltså han, jag hade gärna sagt till dig att komma, men det kommer bli taskigt för jag vet att han kommer komma. Han kommer dyka upp när som. Jag skulle inte gått om jag inte såg att han, jag trodde han var med eftersom att han var online. Ridley kommer snart också, säkert Simon Hunter måste också, vi kommer nog vara 3 i alla fall. Jag vet inte var Tibing är bara. Kan man jävla ekon dra eller? Spawn is not big enough. Du vill inte ta den här demonika, eller vad är den demonika? Jag vet aldrig. Fan apelsiner, alltså det är fan AIDS och skala. Clementine är fucking superior. Jag brukar skära dem bara rätt i mitten. Och sen pressa in att nu när du går ner, gå bara direkt till vänster då. Så att vi inte drar på så mycket. Spring bara direkt. Då är frågan, käkar du apelsin eller dricker apelsin då? Jag dricker. Voltage Robe, vad är det? Jag har inte sett förut. Sorry, jag är tillbaka, jag var på toa. Jaha. Är ni streamare eller? Fortfarande? Jag streamar. Så hybrisen, min fucking bror. Berätta, vad gör vi? Vad gör vi? Nu kör vi. Vad gör vi? Nu kör vi. Vad har vi för task? Ska vi kika lite tasks? Jag ska bara köpa lite mer manus. Ricka vill köra Hat of the Man. Vad är det här då? Jag har 2 personer på mig. Vilka är det här? Va? Jag har 2 personer på mig. Attackerar de dig? De attackerar dig alltså? Möjligtvis. Jag vet inte vilka det är. Jag tror inte att de kommer att attackera mig. Jag vet inte om du var öppna på med en drillbåt så här nu. Vad fan. Hade du nog bra stat den där armorn eller? På
Focus eller? Spirit Coken eller vad fan det var. Hade du någonting? Mag plus 1 och sen HP plus 1. Oj, här kommer den. Ja, vi tar den här först. Ja, backa lite, det kommer de för. Nej, jag kan aning vilka det där är alltså. I'm hurt. 3 minutes, 10 seconds. That's bullshit. That's bullshit. let's go. Ja, var ska vi, bror? Jag vet inte. Jag försöker kolla lite tasks här. Vad har vi? 45? Oh. What bullshit? Is you lied. Okay, maybe it took a little bit longer. I'm sorry. Wasn't... Yeah, I was stupid, sorry. Paralysis online. Lower level Safi, sen står det TP, Thais. Okej, okay, vad har vi då? Nej, det är ingen fara, den här kan jag göra. Det är ingen fara, jag köper dem där. Jag klarar dem. Alltså, jag har inte gjort några typ. Vad fan ska jag sälja? Vilka vad fan som helst. Vad fan ska jag sälja 125 iron ore för? Va? Nej, du ska inte sälja dem alls. Inte? Ja, vi behöver dem för access. Så att, skippa dem. Jag kan köpa dem av det. Vi behöver dem för access till War Golems. Discord för det. Vem vill köpa dem? Hugo. Nej, vi behöver dem. Vi behöver dem för access till War Golems. The 1 minute I second was agonizing without you. Det var inget prat för. Skitkonstigt. Aww. Jävla kan båge. Oh. Låt den där dimmeskeleton stå kvar där. Den kan ju omöjligt slå mer än en fitta. Än en hero. Den slår fan hårt alltså. Eller hellre en mank, sa jag. Nej, nej vad fan. Sorry, jag råkar mätklicka. Oj, shit! Ja, jag måste sluta göra oss där. Jag ska skjuta dem på battle. Stick från vår arena! Stick från våran arena! Men... Ja, den är... Han vill köpa 100 stycken av mig. Han vill in i workers nu. Han får ingen. Ibis, du får make a call. På vad då? Han vill köpa 100 nu för de ska in i work golems nu. Med 4 pers. Ja, men alltså, säg i sådana fall att de får ge tillbaka det sen. Men vi vill gärna ha accessen egentligen nu också. På grund av att våra motståndare befinner sig där inne typ hela tiden. Så ska vi klippa dem så... Ja, jag vet inte. Jag hade sagt att han får leta i chatten. Det finns hur många som helst som kommer sälja det. Eftersom att vi behöver det. Jag har 40 så att jag har access för 2 men... Ja, 25 each, tror jag. 25 till och med, ja. Så jag har råd med en person. En och en halv. Bror, ta med mig alltså. Så att vi... Dessa iron ores, grabbar. Vad krävs då? Nej, iron ores är mining. Ja, jävlar. Jaha, eller... Ja, okej då. Det är de ser ut som iron ores, alltså som på tibia alltså, eller hur? Det är inte dessa, de här röda. Nej, det är copper ore, va?
Åh, jävlar. Fan, telefon igen. Tydligen så är det Gerres minda just nu i Work Golems. Skriver han. Jag får inga platina coins alls alltså. Nej men jag, den plockar jag. Nu plockar jag. Mm. Anden, hur mycket som helst som den tar upp i. Bam bam. Vad är iron värda? Ingen aning. Jag hatar en server utan skit alltså. Romar, vad är det för level? Romwall. Bra snack. Jag är level 62. Ja, men köpa 50. Jag orkar inte bli med. Jag orkar inte bli med. Då har vi 100 kvar nästan. Oh. Vad är det för tomter nu som står med två demonskalls utanför DP:n? Jävla bonebeast alltså. Jag är lite nyfiken på vad den killen ska göra med de här demonskeletterna som står utanför. 49 MS står med två demonskeletons utanför templet. Han är svenne också. Så jävla boggar alltså. Nej men gud. Epic drop. Ah. Okej. Ja. Varför level? Nej, jag har inte levelat någon gång. Det är hans baller. Jag har skillat och fiskat. Skönt. Skönt. Bam, bam, bada, bam, bada, bam. Har de sagt någonting eller? Till dig? Det låter bara för gång med. Ja. Gå om dig. Jag kan inte låta dig gå om mig liksom. I skilling. Jag måste ju fortsätta skilla liksom.
Du är nog ingen riskkompis. Jag har varit fett otaggad nu, alltså. Ska inte ljuga, alltså, bror. Fuck, alltså. Jag har svårt att läsa av att folk trollar ibland, du vet. Alltså, det, för mig det blir så här, ja, jag trollar tillbaka och sen bara, ja, jag vet inte. Vadå, tjafs eller vadå? Tappan och vem håller du på att bråka med nu? Nej, men... jag kan säga... vad heter den här tjejen som spelar här? Nora. Nora, ja. Hon sa, jag ska gå och ta en shaker. Sa hon. Då sa jag, jag ska shaka dig. Du vet, folk driver hela tiden. Och sen sa jag det till henne. Och sen så efter typ 15 minuter så säger hennes snubbe i Discord bara, fuck you. Varför säger du så där till min tjej för? Jag bara, nej, jag skojar. Och sen så gick de upp i en kanal och då gick jag och bad om ursäkt genuint. Jag bara, förlåt, det var inte meningen. Ja, men du vet, folk skojar hela tiden. Bara, sukuk hit och dit. Och jag bara, jag ska shaka dig. Så vart de fett lacka på mig för att jag sa så. Mm. Och jag gick och bad om ursäkt i alla fall. Och, ja, jag vet inte. Så jag vart fett otaggad nu på att spela. Så ska inte ljuga. Ja. Livet är som livet är. Aha. Sen kanske jag överanalyserar, men jag vet fan alltså. De tog det hårt alltså. Jag bad om ursäkt. Väldigt snällt. Jag bara, jag ber sämst mycket om ursäkt. Genuint så bad jag om ursäkt. Men nej, det verkar inte hjälpa tror jag. Mm. Snart. Jag ser som en relativt liten snart grej och blir sur över det. Säg, låt den. Vi har ju sagt en del sjuka grejer här inne. Jo, ja, men det var det. Ja. Det var ju det. Jag vet inte vart man ska dra gränsen liksom. Nej, men det var nog inte så farligt. Du sa att du ska shaker alltså, va? Nej, men sa jag bara, jag ska shaker dig, sa jag. Och sen så... Ja, det hörde jag. Då tog de det tydligen efter typ 10 minuter väldigt hårt. Och sen gick jag in i deras kanal när de bytte och bad om ursäkt. Väldigt snällt liksom. Och jag menar det. Jag bara, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. De bara, fuck you, tagga ifrån. Så jag vänder, ja. Bara släppa det, men bryr bara. Nej, men jag har varit otaggad nu. De kanske kommer att döda mig, liksom. Det. Varför skulle de det? Nej, men nej, faktiskt... mannen, vadå döda dig? Ja, nej, men jag vet inte. Jag kanske överanalyserar, men ja. Jag ville bara bli vän med dem och bara be om ursäkt. Alltså, genuint och säga förlåt, liksom. Ja, det känns väldigt långsökt att vara på det där. Alltså... Ja, men jag tänker på att hur andra säger, liksom. Och sen, jag försökte läsa av, liksom, hur folk är. Mm. Och folk säger, ja... Sug min kuk hit och dit, tillbaka. Och sen, ja, jag vet inte. Sen kommer en tredje person och säger så, ja, men du är fett oskön, vet. Jag har inte sagt någonting annat än det. Så, ja, jag vet inte. Så jag hoppas inte de kommer att klippa mig, liksom. Och ingen hjälper mig i så fall. Eller att någon snackar med dem. För att jag menar verkligen inget illa, så att säga. Det känns konstigt. Alltså, om de skulle klippa dig, liksom. Ja, ja, vi får se då. De som är på min sida, de är på min sida. Vad är det som händer? Jag sitter och ser min chatt. Vad sitter ni och pratar om? Jag sitter och streamar. Ja, förlåt. De har massa tjej... De har bråk. Högskoleklassbråk just nu. Jag orkar inte lyssna när man ska göra det. Alltså, ja, nej. Ja, men vi skippar det. Vi tar det offstream. Fett. Yes, jag är klar nu. Nu kan jag chatta på. Oh, nej. Du kan nog komma in, kanske. Vår pall verkar inte komma. Är det så? Ja, det får Lillen avgöra. Poker, du tränar inte. Nej, men eftersom pallen inte verkar komma. Du tränar inte. Jaha, kom du. Ja, du bara komma alltså. Fuck it. Mm-hmm. Om man kommer så får vi ta det då. Men ja, kom du. Jag ska... Som inte hade något att göra. De sprang runt 3 timmar i DP. CD? Alla Jerix heter rätt på den här, bro. Snälla, jag vet inte hur stark den är. Oh shit, jag trodde du dog. Ska slänga mig i soffan och käka lite. Ha det gött, pojkar. Hörs sen. Ha det.
Åh, shit, nu har jag lite för mycket grejer på mig här. Ja, jag vet fan vad. Ja, men kom, vi kan gå mot trapporna tycker jag. Vad sa ni? Hur skulle vi komma dit eller? För att jag kommer dö på vägen ut här annars. Ja, du löper dit alltså. Ja, eller? Alltså jag löper inte riktigt. Jag håller på, jag har dem på mig så att ifall ni vill komma. Ja, han är typ lämnad själv alltså. Är det sant? Ja. Det var inte crossbow. Min avsikt att göra så. Jag tyckte jag sa att vi går mot trapporna. Modify crossbow, den är bra. Ja, nu är han den trapped, är 32. Alltså. Säg åt han att han är trapped. Är det sant? Åh, oh, så so fuck, jag dog. Jag bara gick ner och dog direkt, alltså. Ja, nej. Jag ska säga, hade du AOL på det, eller? Ja. Oh, nej, vilken tur att jag inte hade det. Den ligger i min backpack. Ta upp den. Shit, vad tur. Ja, skitbra ju. Alltså. Ja. Men vågar jag expärer? Ska vi inte expärer? Ja, han dog också, alltså. Fitta, alltså. I can't listen to it. It's a fucking literally kid. So little drama for nothing. I don't want to listen to it. What should I do? I'm thinking about hunting with my crossbow. Here it is, Kidbush. I'm trying to figure out what I want to do. I'm thinking about leveling my other dude. But I think that's going to take some time to level, so I don't know. Hello Trista, go Mysteriando. No, no Mysteriando here, brother. How are you? I'm thinking about doing hunter tasks, but I don't know where to where to hunt hunters. That could be nice. I forgot what her name is. Someone did hunters yesterday. In that area maybe you mean to go I don't know if it's like I don't know how much hunters is up here. I know that you can hunt like other hunters somewhere. I'm just tired of hunting with spears. Hello, how are you, Bernie? Maybe like 10 max. Yeah. There should be a better place, I think. I just want to hunt. People are just taking so much time on their hands. Can you? You can craft. Modified crossbow, yeah. With broken crossbow. Can craft them. 6.5k. Nah, I'm just tired because I don't know what to do. When I don't know what to do, it's boring. I don't know a good place for hunting it. No, this is a fun. This is like one of the best games in the world. Literally one of the best games in the world. I wonder where you farm quiver. Never played? Yeah, you're missing out. We can do elves. No, they're too easy. I haven't done minotaurs, but they're gonna take forever to do. And I only have two spots.
gladiators we could do. North Mount Sternum, Plains of Havoc, Outlaw Camp, Dark Cathedral, Femur Hills, Maze of Lost, Source North of the Camp, Amazon Camp, at the entrance of the Hindenhair Cave. I recognize some of them. It's only 200 to complete the task with them. We can actually go up and try and kill them. Is there any more we can do? I saw the other guys that we could do the task on. Where is he? These ones, slave hunters. Can take them. They are in Ankemunna now. No, this service. Can you parcel dragons? Yeah, I can kill dragons already. But I've already done the dragon task. We could take some GFBs with us as well. I'm gonna have to make a new backpack for. True, sitting here and you're starving. Are you starving? Oh, Tessa, what? Why, bro? Oh, that's not good. Let's go get some. Yeah, we needed to make a new. A dory bag. We want a nice bag for this. You are exhausted. You can't do them as fast? Okay. I can't have the same color as a normal color. You're actually sitting here starving. Why are you starving, Trisse? Bro couldn't stream 8 more minutes for 12 hours because he was starving. Now he's here. My dude. I guess we can do a per bag for this. Yeah, let's go and get some GFBs. One, two, three, four, five. Heating up some hot corn now? That's nice. I wonder what bolts we can buy in the shop. We could go or kill orcs as well. You can buy. Interesting. We could buy piercing bolts. And conjure bolts. Vortex bolts. This feels so fucking waste to buy. Let's do these ones. Oh shit. Oh, they did weigh a lot. They did weigh a lot, my friends. Drop some BPs with UOS in. Rage on tibia? No, not really.
Yeah, I'm thinking about going and killing some. There should be enough. We can leave some manas, I guess. Like 30 and buy some more bolts. Yeah. I got a little bit pickled, yeah. But I was kind of the higher levels and I've been taking it easy and people will catch up. People just want level currently, but they're starting to, you can feel the tension that people wants to start to kill stop people. Let's go up and see if we can find some. So this is a OT server where you can do a lot of things. But yeah, mining we have done a lot this kit. But I wanna, yeah, I wanna kill some and push some like in that guard, like level some. Let's see how many hunters it's outside. The only thing I don't like on this server is you're so fucking slow. I wonder if I can pass his house now. A friend owns his house. I don't know if he invited me in. No, he hasn't. Good to know. Welcome back, brother. What did you get for food? If this sucks, I might go. Here's some mine. If this sucks, we might go down and kill imitated humans. Nice, what do we get? Sweet. Hunter's Quiver. Literally nothing here. I'm gonna have it like this, I think. Oh. We could have, I haven't done a Demon Skeletons, we did remove that task. That is true. Feels good to almost hit every shot here. Oh, nice to get the this one on the demonic on Wild Warrior. Yikes. I have a hit attack, a 7% hit, and some range, extra range on it.
Ja, demonic hunter, let's go. One shot. Hello, Yorick, how are you, brother? I should use the guy. My sight has become good. Like, I'm not like my sight on the right eye is awesome currently, but my left eye has become bad, which is weird as hell. What is this place? Well, this is gonna take forever if we hunt hunters here. Gonna ask in Discord. Maybe Bounty Gun North? Where is the VV camp? Wild Warrior Camp. Okay. Apparently we have warrior. Make line out. Make Michael lines out. It's only two people that can Michael walk. It's only two people that can Michael. Do you have extra Michael? Man kan hänga sig på där. Michael again. Michael. Yeah, okay. Are we gonna go further deeper inside? They're giving dead shot. Yeah, I'm trying to come from behind, but no, don't. They are coming for you. Go now. Deeper, go deeper. We're gonna go for you. So go north. Come. They come drop us now. Yeah, but we have sort of defense. This won't work. Typhoon. Or... Yeah. We need everyone. You need that one here again. I'm good. I don't have PC. I can't. No. Just... I know, but one bot and you're fucked. Yeah. Come, go Typhoon. Enter. I'll just go walk first because they don't know my name. Oh yeah, sorry. I went in. Go back north now. Taxi vakta. Toran don't text. Well, your RP. I mean, they're fucking 10 or 9 people. Så jag vill bara väva. Norra kom.
Oran. Stand there. Yeah, stand like that. Oran. Okay. I can. You can see. You can see us, right? Yeah, I can see. I can see bright heaven, but I can't see above him almost. Nej, jag kan inte se det Tope, alltså, eller jag kan se på Battlist. Men vi borde döda de grabbar, jag ser. Hur? Det är inga frags alltså. Det går inte, va? Inga frags alltså. Det är sant, ja, det är sant. Men... Och sen hade folk varit där, då blir det en annan grej alltså. Ja, vi har folket som är i Discord, så vi kunde inte kunna väva. Ja, dump channel då. Jag ska gå down och känna. Gå down. Jämt down. Reopen the streams if you can. Eight. Alltså jag är redo att gå in med hybris och fucka dem, eller hybris? Stand up. Ja, jag har inte hoppat kanalen alltså. Ska jag dra in honom? Nej, nej, nu drar vi ingen. Det är bara de som kommer. Han var där, precis, han dog där alltså. Han var där. Jo, ja. Han är inte här än. Han står deppe, han står deppe, han står deppe. I'm in depot with the dead shot and hybris. So you have three people in their depot. Oh, here you're coming, lol. Be careful, guys. Go back in depot. Hybris. Hybris. Yeah. We can fight them, but it's like... We have to go, we have to go open, like, yes, or something. Open is fine. You can fight 10 versus 40. I close the streams, by the way. Are you sure you want to run with them, then? Because I won't open. There's no point of mod opening. No, we're not gonna open, man. If they...
Hello, stream, we're back. Don't bully my body, man. Jag såg inte att du åkte ner. Jag? Nej, Robin. Ja, jag var ju först in, så jag var godnatt alltså. Jag dog här, Robin dog här. Ja. Robin, high five, du och jag, bror. Du och jag. Wingslap. Den stora fighten där vi fick övertaget på den här ytan. Den vann vi bara på grund av att vi fick ner första. Ja, ni började fan släppa ner om ordentligt alltså. Här ligger han ju. Om nu, vart är jag? Vart är jag då? You're rotting, man. Nåhå. Måde ge dig pengar alldeles strax. Min kropp är död. Jag har gått depp då. Var fan ska man gå nu då? Var ska man stå? Vet är det magia? Vad ska man göra? Fixa peppers. Finally, action. Amma kamp. Oj. Kan du ens ord? Vet inte vad jag ska hunta för någonting. Du? Men ska vi vara schyssta i språket mot dem? Eller är det riktigt hårt mot dem? Schyssta i språket, vad menar du? Nej, men att vi, det är GG och bra fightat eller... Ja, bra, ja. Nej. Om jag får säga någonting så tycker jag att vi ska vara, eller säga någonting i taget. Det är att jag tycker att vi ska alltid vara respektfulla när vi håller på och fightas med folk. Ja. Det är, alltså, vi spelar ju det här spelet, många av oss spelar ju för att det är kul med PvP. Jag fick ju lära mig PvP, därför är jag noob, men det är roligt liksom. Så jag tycker alltid man ska ha bra GG och VP och sån där skit. Jag funderar om jag skulle hosta den och han som streamade och skrev GG och VP. Good fight. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra för någonting på min pallet, men jag har idébrist. Ja, jag är klar för spelandet ikväll alltså. Snart kommer Rickard komma hem. Han skulle komma hem här och då skulle vi köra lite granna, men jag är klar. Han ska vinna här. Vad händer? Vad tyst det? Varför är du tyst? Ja, det är Emil. Det är lugnt. Du behöver inte vara så jävla snäll mot dem. Nej. Alltså, jag har aldrig skrivit till han. Nej, men alltså Robin. Vi visar, om vi bara visar huvudet högt så kommer vi vara, alltså vi kommer vara större människor. Förstår du menar? Ja, jo, men... Ja, men det är bara... Låt dem. Jo. Det är, alltså om det är folk som gör det tycker jag är skittråkigt, okay. Men det är om du säger så. Jag tycker bara vi ska vara respektfulla mot alla vi krigar mot. Nej, ska om de håller på så. Nej, direkt men, alltså då skit ska skita. Ja, men alltså jag menar, alltså förstå mig rätt. Alltså, för vi kommer inte vinna någonting på att vara horunger tillbaka, säger horan. Vi kommer bara vinna på att vara större, förstår du menar? Ja. Jag tycker det är ett spel liksom. Det är bra att ta det för seriöst, det är bara fel. De vet inte att det är aim assist eller vadå? Nej. Next time on our fight and records and send me, you use this faggot. You're shooting ST like 8.0, fucking 0. Beror på vart du har BP'n. Alltså har du den jättebekvämt för dig? Ja, vanlig spotspar, men det är ju inte... Alltså, du blir pumpad, det är inte jättesvårt att bara... En kille springer en rak linje, det är inte... snäll rocket science att träffa, alltså. Nej. I don't know, man. Jag ska vara en hosta nu, bara för det. Det är lite toxic, men det är ändå kul. Alltså, inte annan av streamen, eller? Gjorde han det? Hoppas jag inte. Jag vill hosta den. Han ska vara GG, VP. Jag tror han sin av. Det är det? Alltså jag tror seriöst att den här Sam är faktiskt rätt trevlig i slutändan. Ja, men det är det jag menar. Streamar han fortfarande? Nej, det är inte han. Det är Bill. Förlåt. Så han som alltså, var riktigt hård. Vad heter han? Men han ställer sig i sitt hus. Ja, men jag vill hosta tomorrow. Den då. Han bara, see you tomorrow fight. Till dig innan han skrev, hur bad det där var det? Twitch, vad hette han då? Liderus. Är han live fortfarande? Nej, han har gått offline. Ja. Har han vodd eller? 5 timmar sedan, nej han har inte vodd alltså. Jo, det har han ju. Jo, 4 timmar 40 minuter. Ja.
Jarra, han har streamat hela tiden alltså. Han har vodden igång. Bredvid. Han såg av typ sin, han såg av ljud i slutet. Streaming gonna host Jarre, giving some love. If guys want to give him some love, he's a really good guy. He's a nice guy. Was a good fight with other guys. I don't believe in being toxic overall to people. No, not against Jarre. I'm hosting Jarre now. The other guy that we were fighting against, they stole loot from us 2 times in our hunt. And just like were assholes. So they started the fighting. They are fighting with us, and I think they're fighting with Manowar as well. I don't know for sure. But yeah, I'm going off now. I'm going to be hosting Jarre. You guys can enjoy his stream. He's a really good guy. He's trying to push partner. He's really good at the game, so enjoy. My name is Krovo. I'm signing off. Bye! Hang loose. 07. Forgot what to say. Holy shit.